Grotis är inne också. Eller det är ju Andersson. Eller? Nej. Nej, det är det ju inte. Skrotis är Rille. Jaha, det är Rille. Han har lämnat så... Fast jag har hört Skrotis på tvn.
Hallå, hallå! Kanske. Förhoppningsvis. Ge en sekund bara så att jag ser ifall det fungerar. Det gör det. Hej, välkommen till kvällens race med VPCC. Det är race 2. Vi kör på Silverstone. I klassiskt engelskt väder. Så att det ska bli spännande. Spelet vi spelar är Forza Motorsport 7. Lite äldre titel. Men vi har spelat sen release i princip hela gänget här. Så att vi är fast, så att säga. Så om vi tar en titt på förra veckans race först. Jag ska dra ner ljudet lite grann. Holy shit. Så där kanske. Vi tar en kik här på förra veckans race. Här är resultatet. Gick hyfsat för min del. Jag gjorde lite misstag så att... Det kunde ha varit bättre, men jag tog mig upp till trean då, vilket är godkänt, känner jag. Och i vanlig ordning så är Limpan och Morgan som är i vägen för mig. Om ni inte har sett förra veckans race, föreslår jag att gå tillbaka och kolla på det. Det var jävligt bra racing hela kvällen. Så att, det var nice. Kväll så ska jag se att jag har rätt grejer. Ska jag dra upp volymen igen här. Så där. Så ikväll har vi är tillbaka, vi är fortfarande i 240. Vi kör den här i ikväll och så två veckor till. Vi har oj då, här har vi en nykomling som inte har signat upp sig, vilket är problematiskt, men det är okej. Okay. Vi får ordna det efteråt. Trevligt med nya förare. Det ska finnas en till ny kille här, men ja, han kanske inte har kommit in än, men... Det var ett par stycken i alla fall som bestämde sig för att vara med efter förra veckans race. Och jag har säkert tjatat hål i huvudet på er, men om ni också vill vara med så ser ni ju länken där uppe någonstans. Annat som är nytt för den här veckan. Jag flyttar micken till andra sidan. Jag känner att varvräknaren är mer intressant att kolla på än tiderna fram och bakåt. Sen är jag förhoppningsvis någon får säga till mig ifall det funkar som det är tänkt eller inte. Men ljudet från mikrofonen var lite fucked up förra veckan. Så att det var inte så kul att lyssna på, hörde jag efteråt. Men ingen som sa något medan vi körde. Så att det blev som det blev. Det är 10 minuter kvar ungefär till kval och under uppvärmningen här så jag är inte helt bekväm om jag ska vara ärlig. Jag kan sätta hyfsade tider, men 2.40 här är när det regnar som fan, då är han lite slapp i bakändan, och det bara när det regnar lite grann då understyr han lite grann istället. Så att och det är Silverstone, en jävligt knepig bana. Man måste ha mycket tålamod för att få några bra tider, vilket jag inte har. Mogge i fel bil. Jag tror faktiskt, jag hade hoppats på att de andra nya skulle hoppa in så jag kunde presentera dem, men vem vet, de kanske inte ens dyker upp. De är anmälda i alla fall. Är det så att vi har fått en ny som inte är anmäld sig, men de som är anmälda, de är inte här.
Ja, ja. Ja, Kolba, nu när jag tänker efter. Han var inte med förra veckan, han var uppskriven. Men hade tyvärr inte tid förra veckan. Och det är så den här serien funkar i princip. Alla har inte tid hela tiden och vi försöker anpassa oss efter det också. Samma sak ifall någon får tekniska problem. Det är inte helt ovanligt att man spel kraschar eller att man råkar bli kickad utan någon anledning eller något sånt där. Vi har faktiskt tar åtgärder med poängställningen för att se till att det gör inte så mycket ifall du missar ett eller två race. Så att... Vi kan väl... Vi hoppar in i Discorden här och se vad grabban håller på med. Sen ska vi även ta reda på vart våran extra förare kommer ifrån. Hallå, god kväll. Hallå, god kväll. Jag noterar att vi har en extra förare i fältet som inte är anmäld. Är han här inne? Det är han inte. Det är han nog inte. Är det någon här som... Är det någon här som känner honom ens? Jo, men skrotis brukar ju dyka upp då och då, någon dagar. Innan vi körde förra måndagen så skrev ju han att han skulle vara med. Det är han som är Rille på Discorden. Ja, fan ska vi veta det? Jag har fått snäckarna sagt det några gånger. Han bytt namn. Ja, men det kan inte... Okej, då är jag med. Då är det grönt. Han har fortfarande ingen nummerskylt. Men okej. Det vill inte bara göra så att alla som inte har skylten får inte poäng. Helt enkelt. Då är man inte med i ligan. Men oh, där var det. Oh jävlar, vilken vad det var där. Varför åker du så långt utanför? Det gör ju också det. Ja. Vad gör du? Limpa, vad händer? Ja, såg du inte vattenpölen där? Ja, jag såg den! Jag kom bakom Dodel så bara helt plötsligt kom ut den där vattenpölen. Det var... Lägg dig på vänster sida, Dodel. Inte höger. Fan, du får åt helvete. Det är fortfarande bara öppen träning och skrik som att det vore alltså, race redan. Nu kör vi race. Alltså det kommer ju bli träningsrace. Oj. Ja, det är faktiskt jag trodde ni har faktiskt startat ett träningsrace. Okej. Måste ju fel. Jag mitt spel kraschade och när jag laddade in igen då hade jag seven och det kollade inte jag. Du kan ju gå in och spectata mycket så där lite rulligt. Ja. Fan, vad är det för knapp på ratten då? Vad i helvete var det under styr? Oj. Det här var inte rätt. Det gick inte att köra igenom den där, nej, okej. Jag ska nåt om hitta en bord. Ej, gräs! In i bil! In! Det får skita. Fan vad håll det var. Ja, det är bra. Putta! Jag kan inte spectata för jag har ingen knapp bindad till fucking... Men är det inte om du går vänster i menyn? Vänta, jag bara på musen så kommer keyboardet och det talar om vilken knapp du skrev. Oj. Du kan inte använda musen. Nu har vi lite underhållning innan kvalet, grabbar. Tycker jag synd om din flickvän. Längre kvala på någon annan än mig, för jag leder kraftigt. Limpan leder inte. Nej. Jag har jätteproblem. Så det här typen av regnväder vet jag inte riktigt. Det här måste vara det värsta för dig. Det här är det värsta, över. Ja. Inte det här lite lätt meningslöst, eller? Jo, men jag vill testa och se hur meningslöst. Det går rätt bra. Svaret var jätte. Vattenplaning. Det är ju bara i full regn som jag var ett provkört tidigare. Ja, det här är fan värre än Rivals. Ja, det är det. Mycket. Oh my god. Hur känner vi oss inför ikväll då? Är det någon som känner... Det låter som att alla är lika obekväm som vanligt, men är det någon som känner sig... Nej. Jag känner mig fan. Ja, det känns bra. Jag tror att det kan gå vägen. Det brukar alltid gå bättre för mig när det regnar. Det kan vara regnat över. Det går snabbt. Säger jag, åker utanför. Det känns som att alfan är rätt vettig på den här, för jag... Ja, hyfsat faktiskt. Ja. Åh, helvete!
helvete. Kommer inte i närheten av snejkande. Inte ens kommer fatta mig. Oj, jäklar vad halt var det. Vad sa du? Ja, det är illa om du inte ens kommer fatta mig. Ja, inte... Satan vad halt, och där bomb drop laggar satan. Men Nogge kommer närmare här framför. Ja, jävlar ni, fan den bästa driftbilen som finns, ja. Jag förstår inte hur du kan köra så bra i Jox med de här. Aha. Jag förstår inte jag heller, kan jag säga, för det går... Ja, för det här är... går verkligen inte alls. Pödlarna överraskar mig varje varv. Hej Space! Jag hoppar till din bild, Mogge, du är sidledes. Ja, du sitter, du åker runt och drar kryckan. Den där kurvan gör jag ju bort mig varje gång. Jag måste ju hämta fart. När det kommer upp med huvudet, då får man ju faktiskt gasa lite grann. Jag ser ut långt här. Det var inte riktigt schysst. Vad du skvätter? Hallå, det är en kurva här! Ja. Oj. Kommer jag här? Det vart en tvärnit mitt i det. Ja, jag skulle ju prova sladda runt. Men han är så jävla slö att han orkar ju inte. Nej. Fan, det här spelet ser ganska bra ut ändå för att vara typ 6 år gammal. Ja. Det ser så som det blir nu när det har slutat regna och det blir fortfarande. Det var rätt kul. Mm. Vackert. Nej, det är definitivt inget krav på ratt och pedaler eller något sånt där. Hälften utav förarna i fältet kör med dosa. Vissa utav dem kör vissa bilar med dosa och andra med ratt. Och det spelar absolut ingen roll. Faktum är att en utav... Limpan, som sagt, han är en utav toppförarna. Han kör med dosa och jag ska påstå att det nästan är en fördel, för det är mycket lättare att vara jämn. Det har ju andra nackdelar på vissa banor där man kanske vill vara lite extra mjuk, men Forza är inte den bästa simulatorn som finns, om man säger så. Så att det är väldigt sällan man får faktiskt utnyttja den funktionen. Han, kolla här, nu blev Mogge omkörd utav Miholo. Även fast jag tror att han inte riktigt ligger på latsidan, vilket... Nej, Alfan kommer vara stark ikväll. Så de Alfa-förarna ska jag hålla utkik för. 850 också. Jaha. 850 också kommer vara en... raket på den här banan med raksträckorna som finns. Så att... det är väl... Gick de i mål nu, tror jag? Det tror jag med. Om ni vill någonting under kvällen så tveka inte på att fråga eller något sånt där. Och problemet är bara att jag, för det första så ser jag chatten jävligt dåligt, och sen är jag definitivt inte bra nog att svara och hålla koll med jag kör, så att emellan racen så kollar jag av chatten och grejer, så att om det är någonting jag ska fixa också, om ljud är konstigt eller något sånt där, så säg till så ordnar jag det emellan racen. Ja, precis. Det här är klippet jag la ut tidigare på Instagram och Facebook. Det var från förra veckans race. Så att, och förra veckans race ligger ute som en vod under kanalen också. Så att det är bara gå och kika ifall ni är intresserad. Ja, nej. Det, jag lovar att det här fältet det är så blandat så att det spelar ingen roll hur duktig du är. Vi har en del av oss är väl ganska snabb, men vissa dyker upp 5 minuter innan vi ska starta och kör, alltså, och bara kör. De typ vet inte ens vad det är för bana typ. Vi har haft det tidigare, så att det är ingen fara. Jag lovar att om du håller dig på banan ett helt race då kan du ta poäng, inga problem. Nej, det finns inga regndäck
utan Forsa har ju bara sina, de har ju typ Stock Street Sport och Race kallar de det. Men inga andra, det finns inga så här hårda, mjuka något sånt eller något sånt där. Som sagt, det här spelet gjordes ju typ 2017 eller någonting, så att ni som har spelat motorsport tidigare vet ju hur mycket av en sim det är, så att Forza Motorsport är ett spel där de inte riktigt visste vilken typ av spel de skulle göra, så de gjorde inget utav dem eller båda. Men det är fortfarande kul. Som sagt, vi har ju kört ända sedan det releasat. Fan, nu ser det ut som att vi tänker kvala här, så nu tänker jag engagera mig. Det är dags nu, ja, det är fan. Kväll! Helvete! Helt otroligt! Tog bara TV-försök för att välja märsan igen. Jag såg att du hoppade in och ut, vad var det som hände? Varenda gång jag valde märsan kraschade spelet. Så dålig är Mersh. Jag tänkte säga, Mersh är så jävligt dålig så du får inte ens... Är du säker på det? Är du verkligen säker på det? Ja. Det är ju fast lite... Fast du var Mersh i verkligheten och det är skit. Det är ju nästan samma Mersh då. Nästan. Nu kom en till. En eftersläpare. Någon helt random. Ja, precis. Bra, det kan vara med i chatten ifall man behöver säga något till den. Gör inget. Okay. Han kör inte rätt bil. Det ser jag också. Han fick preluden, ja. Så var det. Brukar ni alltid trilla in precis prick och bara säga bumdrop? Är det så man gör? Nej, ja, han sa att han skulle komma in typ. Mm-hmm. Sen har han ju däremot inte lyssnat på oss när jag sa att han skulle ha en lack och grejer. Jag tänkte precis säga, jag skrev till han också, sa åt han. Jag ser ingen lack på hans bil i alla fall. Det är bara att säga att fixa den medan vi andra kvalar. Flashkick. Okej, får han inte ha en silvrig bil i fältet? Nej, alltså det är fan... Det fuckar ju upp alla mina foton. Ja, precis. Nej, det är fan nästan... Då får han fan nästan gå ut och hämta en annan jävla lack. Ja, bara. Precis. Bara för att... Helt jävla blank får den fan inte vara. Van Haver. Och ser jag någon lack på min bil idag? Ja, faktiskt. Ja. Alla har lagt samman. Jajamän. Det var ju typ likadan förra veckan också. Och inte skiten först med en och en halv timme. Komma. Nej, jag vet. Ja, det är... Du får säga när jag ska dra igång mycket. Ja, jag vet inte. Tänker Derp... han är inte red än, så jag vet inte om han tänker... vara på planen igen. Har du kontakt med honom? Bam? Ja, håll på att skriva nu. Jag tänkte säga kvalet. Han kan ju... I så fall kan han ju använda kvalet till att hoppa ut och... fixa en lack om det skulle vara så. Jag tror han tar en färdig så på den och bara... Ja, precis. Det är bättre än att ta någonting än att ha en silver, för det fuckar ju upp alltihopa. Ja, jag vill inte ha en silver i bil mitt i fältet. Och... jag vet inte om vi faktiskt ska... Ärligt talat, det där med nummerskylten. Om man inte har nummerskylten, då får man inga poäng. Det tyckte jag var en liten... Det var ju jämst förut, fast det var inte forsatt riktigt. Nej. Däremot så här på annan tanke här. Han ska hämta en lack lite snabbt. Och får se hur länge då kör vi. Ska vi köra kvalet så länge bara? Jag vet. Så vi kommer igång. Ja, han får ju inga poäng ändå om man inte har siffrorna, så att... Jag misstänker att han inte är superengagerad i poängen kanske, eller? Jag har sagt åt honom att han inte behöver visa så mycket, men... Nej. Min Mersa, jag vet inte vad som är för sig går, men jag har inga lykter fram på den. Så, vänta nu. Ja, där var det nästan. Många smutsar ner. Nu ska du se att... Ni som inte vet, smutsar ner varvet nu innan. För limparna, han gör det här på Jonas. Det kommer att börja regna i slutet av det här varvet. Ska jag kolla på det, menar du?
sa att du kommer att som, göra som att jag styr det. Vädret. Ja, men det är som att du styr vädret. Vädret? Vädret! Vädret. Jävlar vad grepp det finns nu, grabbar. Dra åt satan. Mm. Här går det undan. Fast jag inte... känns lika jävla håll. Jag vill inte vara där mitt i alltihopa. Inte jag heller, så är lite därför jag... Man ser ju inte ett skit. Nu mina däckvägar går ner vid temperatur vi än efter första kurvan. Jag bara väntar på åskan för att komma... No. Jag känner att man kommer van vid greppet nu så det blir ännu sämre sen när det börjar regna. Det är skillnaden i grepp och sånt där, för man hänger ju inte på samma sätt längre. Ja precis, det är lättare att regna. Mycket en... lättare. Det blir en femmankurva nästan. Jag kan ju hålla bra mycket högre hastighet igen. Ja, jag känner typ 15 km i timmen. Det gick inget bra. Det här funkar inte mycket, vi kan inte ligga här. Nej, det är... Yes, det... Nu kör vi om lite tolk. Ja, ja. Jag ska se om mig på rakstek. Nu börjar det regna. Lagom till... Lagom till man... Till smutsar ner första varvet. Ja, precis. Nej, just det där. Till smutsar ner nästa menar jag för att man åker av i sista kurvan. Men kan jag få... Okej. Okay. Ja, man kan få jag sätta första... Först, eller andra inställningen på. Intressant. Ring. Jag har glömt bort att man kör den här banan när vi är blött. Blött menar du? Blött menar du? Blött, torrt, samma sak. Jag kan den inte åt något håll av dem. Det ligger att första varven stillastående blir snabbare än vi någonsin kört in. Det gick den där bumdrop inte sett en ven tid. Oj. Lite överambitiös nu för att man litar på att det finns grepp. Det var inte så. Nej, det är du ensam om. Jag ser bara Alfev! Och... en golva. Okej, okay, well, vi sätter ett till och sen laddar vi nästa. Är det smutsig bambro? Nej, jag tog kurvan så jävla långsamt. Mitt fel. Jag tror det skulle vara mer regn än så här faktiskt utav varvet. Men som sagt, vad vet jag. Det är ju inte någon jävla meteorolog här väl? Precis, meteorolog. Japp, yep. Kukballe. Alla extra grepper, det froze me off, jag har inte kört. Det var dumt ju. Lämna hur mycket tid som helst på bordet för jag kör blöta linjer i princip. Det är sånt här som är kul när ingen... När man inte är riktigt beredd på hur det kommer att vara. Det är bara vem som är bäst på anpassat. Med skyfall. Precis. Då behöver vi lite mer. Ja, en perfekt det sista varvet. Det borde Lanken inte anpassas i alla fall. Oj, oj. Du, jag tror att det här oj, oj. Jag tror vi är fint bumdrop. Jag är rätt säker på att fick du inte ett snabbt och rent varv nu så kommer du inte... Nej, men nu börjar det regna.
Nej, jag är 3 sekunder snabbare nu än vad jag var i helblött. Så. Det är perfekt. Jag var fan. Det är 5. Alltså, är det inte lite bra om vi ska köra 3 varvs kval att vi har samma förutsättning i alla 3 varv? Det har vi. Det är lika dynamiskt alla 3 varv. Ja. Väder alla varven. Jävlar, vi behöver ägna. Oh, är lite, jag är redan 2/10 ner. Jag har fan blå tid. Oj. Det var spännande. Det här blir ju fucked. Ja. Det var jävligt dumt att göra bort sig förra varvet. Och så gör jag bort mig på samma ställe igen. Perfekt. Du får se för ljusa sidan. Det blir det off the streamen. Ja, det gick. Det är roligare att kolla på när man ska ligga först med fri väg, men... Jag vill ha vad det fått med jobbet från... Nu har jag tappat. Jag hade blå tid i första halvan, så nu har jag tappat 2,5 sekund, ja. Ja. 1,8, nice. Nu är det halt. Jag vet inte varför jag försöker ens en gång, för det är helt omöjligt. Nej, man kan ju bara köra nedkylningsvarv. Åh, jag kan inte ta mig igen! Det är väl för skit! Kovart, jag har 4 ner nu. Åh, i helvete. 6-4! Fan! Ja, det går! Det går nätt jämt. Vi lägger upp här, schysst här inne istället. Nej! Vi kan inte ta igen! Jag hade för låg växel, han rätar ut på en gång. Kasta upp en baklänges, droppa ni ta igen varv, stopp! Oj, just jag vattenböld. Det här sista varvet, det känns ju ganska meningslöst med tanke på att Alf körde mycket snabbare förra varvet. Ja. Jag har inte fick ett rent varv första varvet. Så... har man en chans till. Ja, det där var ju... Men, en sjätte plats! Jag var ju nära på att smutsa ner första flygande för att man inte var beredd på så mycket grepp, så att... Landrop, du är så jävla seg. Ja, det var värst. Micke också med Holo på en fjärde. Ja, jag vet inte. Den där med mellanvarvet, det var ju... Nej, det var inget bra. Okej, okay, Derp han väntade nästa vecka. Ska han fixa livet innan dess. Okej. Okay. Sitter säkert och tänker, fan vad petigt det ska vara. Han tycker det. Ja, precis. Precis som Linus sa, det är crossplay. Så att det spelar ingen roll om du har dator eller Xbox. Det är okej ändå. Jaha, det där var ju spännande. Jag vet inte om spännande är rätt ord, men... Hur många varv blir det här? Typ 8 kan man... Nej. Typ 8 siffror. Vi körde ju 7 förra veckan. 2.30 eller vad kör vi på? Ja, 2.30. Det beror på vad man sätter för väder som sagt. Jag kan lång... ju 82.40. Hur långt kör vi köra? Hur många minuter ska vi köra då? 20. 20 styck, typ. Och så har vi ju depå. Vi är 8 eller 7 då, 7 kanske. Den har man inte. Börjar med 7 så får vi se. Ja. Jag har inte ens provat depån på den här, jag är full. Bra depå. Nej, jag kommer inte ihåg om det är full. Nej, depån är bra, det är bara att sticka av rakt full. Höger innan chikanen. Men det är det. Ja. X84 och gasa på. Ja, det är den ja. Man sopar rakt in där. Är bara den bara rakt på eller? Ja, det är bara rakt på. Säger då. Bollade. Nej, du måste bromsa utav helvete. Ja, precis. Ner på ettan. Men det är sån här bra vet du, depå så att ingen kommer liksom gå över körfält för någon annan och sån här grej. Det är bara vika av. Den är ju watch me skum för man kommer ju ut jättelångt från där man kör in. Mm.
Och sen är det ju, när man väl går in i depån, då brukar man plocka 4-5 placeringar. Ja, bara för man kör om alla i hornålen. Ja. Eller i och för sig i chikanen. Kika nu när man tar depån sista sekund och gitar gräsmattan in och fastnar i väggen så att alla fastnar där. Du menar du lägger dina koronbrickor i ingången? Jag lägger hela koronmärsan i ingången. Jag hatar den här bilen. Den är sämst. Alltså det var min favoritbil förra gången vi körde de här. Den är ju kung. Men det är för att du är en sån här liten Mersa 5-boy. Ja, jag. Det vet ju du, jag älskar Mersa. Jo. Det är favoritmärket. Jag gillade Alfa och 850 sist. Samma här. No traffic is 850 på den här banan hade varit gött. Ja, den är snabb som ett jävla anus på raksträckorna, så det är helt stört. Ja, nej, absolut. Det är ju bara under kvalet som vi ghostade, så att vi ska kunna sätta en ordentlig kvaltid. Så att under race då är ingen, då kör vi på bara. Men det är ingen fara att fråga på bara. Det är, jag är inte så mycket bättre för mig än att bara sitta där och vänta på racen då, så att det är bara kul det. Space. Oj. Space Lord. Tror vi är mycket beredd eller överraskar honom? Ja, jag är beredd. Jag höll på att börja svara din chatt för jag hörde inte att du svarade här, men sen kom på att nej, du kanske har mutat oss. Jag är mutad ibland, men jag vill inte avbryta er när ni sitter och snackar. Så att... Neutralitets. Jaha. Då går vi. Jag ser mig jävla Alf jävel i 400 knyck. Gött från fjärde plats till första. Och jag typ hade ju ingenting för att kvala. Oopsie daisy. Alltså det här, vad är poängen med att kvala i rondan egentligen? Ah! Men vad gör ni? Jag vet inte, det var du som kom ut. Mig. Nej, det lämnar plats, Mogge. Men det kanske man gör. Oj, vad gör du? Jag ger mig så mycket plats som det går att ge mig. Det är ju som reckless där. Åh, det här, nu är vi dött här. Kom igen, Mersan. Det var dåligt. Kik nu om Mogge kommer stiga iväg när Mersan har varvat igång maskin. Ja, sista 100 meter och kommer som ett jävla... Varför stiga i? Alltså jag stiga ifrån den inför den där. Jag hängde bara på för att jag var så nära bakom mig. Det är så mycket grepp, jag typ klipper ju banan. Har du vilket? Det är ingen av oss någonsin kommer ikapp med Holo igen. Det är så jävligt. Jo, jag bara, tror det. Han steg här till honom. Ja, Bablo tog mig i regnet så det är runt. Jo, men jag har ju för fan tre bilar mellan dig och mig. Sorry. Det hade gått och tagit mycket snabbare än sådär. Yep. Det är så jävla vett. Vad är det nytt i snäckan? Jaha. Här också. Ja, jag är kvar. Eller jag har passerat. Oj, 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 oj. Jag ska försöka äga en på Jox här då. Fan, jag ska prova att kört mindre plätt också. För det här är... känner mig inte alls bekväm med det här. Hinner in. Jag är lite inte riktigt som att jag skulle göra det dynamiskt. Ja, jo. Det vet jag väl. Men jag tänkte att om jag övar på det värsta i alla fall. Jag går bara på din höger nu. Då kommer du inte bli snabbare än så någonsin. Det är bra. Jag bromsar tidigt så jag kan gå tight. Tänkte jag säga, men det gick bort inte så tight. Nej, jag började bromsa alldeles för tidigt. Jag går så tänkte jag gå tight. Fan vad mörkt spel det ser ut på streamen förresten. Ja. Jasså? Så här ser det ut för mig, jag vet inte. Om så innan den sista go. Ifrån rastecken. Oj, oj, oj.
lång tid in till depåplatsen. Ja, det där var dåligt. Varför överger jag linjerna jag vet funkar? Eller? Vad gör vi? Vi tittar på en gång i depån och sen 10 minuter kör, 10 sekunder kör ut. Det blir olika där i början, det blir lite hetsigt. Jag var av banan. Jobba. Komma ikapp. Hoppas på mera regn. Ja, oh, nice! Ja, fan ökar nu. Ja, men lugna mig! Alltså, gav mig en... Du gav mig en rätt schysst knuff ut där. Jävlar vad fart jag känner. Ja. Jävlar. Nästan. Vad är det för omkörning? Varför är det så jävla slö? Ja, men... Vi körde runt förbi utanför banan. Lite bara. Oh, ska du säga någonting om Slöv? Nu får ju du gasa för fan. Du tar mig på långa raka nu ändå. Nej, det gjorde jag inte för väl. Du får så jävla mycket fart med mig ut. Jag hinner inte. Det här regnet går åt fel håll. Det är lite så här typ fettigt bara från banan. Hade jag kommit ihåg vad jag ställde in det på så kunde jag sagt vad det var för något. Fettigt. Just det. Greasy. Det borde ju vara en inställning. Jag tror Forsa inte är avancerat nog att bara ha... Jag tror faktiskt det finns en inställning som är greasy. Nej. Det finns fog, vet jag. Jo. Du är väldigt fog. Jag vill ha banan. Ground fog finns av en hel anledning. Air fog. Oops, fuck. Bara så riva ägen. Det är typ fog. Men... Jag bara tar det här är ju katastrof. Vad gör jag då? Kom ihåg vad jag sa om att ingen av oss tar ikapp med Olo här. Jag tar inte ikapp varnet. Men Alfan borde fan inte bli snabbare när det är torrt, väl? Kommer inte ihåg, det var Silvus som vi körde förra gången när Kolberg körde om på utsidan. Jo, ja, just det. Livsfarlig på den här banan. Men Alfa får så jävla mycket fart genom kurvorna så att det spänger väl de här bilen som har tusen smev. Alfa, låter som att man är lika nöjd med BMW'n där bak. Oj då, nu tappar vi fart. Vad har du ordnat? Märks inte, det går fortfarande inte ordentligt distans. Du kör bra. Han försöker psyka dig via airspace. Ja, jag tar det bara lugnt. Funkar inte det torra för dig, Micke? Nej, faktiskt inte. Och den här jävla 240 är ju... Jag har mindre effekt än Alfan. Fast den har också lite mer drivlinje. Förlust, va? Ja, jo. Det har han ju säkert. Jag menar bara på att jag har inga hästkrafter för att faktiskt ta igen någonting på rakerna, så fuckar jag upp kurvorna, då... Nu hoppas jag bara att jag kommer ut före Bandrop eller om han har tjänat tillräckligt med tid för att... Ja, Bandrop så snart förbi det på ingången med mig här. Hur har du haft det, Bandrop? Har du haft... Oj. Jag har haft det ganska bra. Jag har haft ganska fritt fram. Ja, det är dåligt. Men kör då, bil. Han har inte kommit kapp mig igen. Då är det inte fritt fram längre. Det är han som kommer här då. Nej, jag hinner inte. Fuck.
Jävlar. Du går förbi vinnarna där, Måge. Ja, jag tänker. Vad fan ska du med hull? Men kanske man kan ta sig några varv tidigare. Limpa vad det funkar fan nu. Jag gillar inte att man behöver kämpa med dig, Mjolo. Det är... Ja, vilken diss. Ja, men det är inte vana. Oh, jävlar. Oj, nu övervarvar jag motorn. Skit. Jag är inte van med din körning, Mjolo. Nej, det är ingen. Det blir limpan, det vet man. Exakt när han tänker börja bromsa och exakt hur han tänker blockera en och... Det vet man inte med dig. Tänk att du tar ikapp mig en massa nu. Nej då, det är lugnt. Nej. Jag har skador nu. Det gillar vi. Ja, råkar växla den ner där i... Hur mycket fick du för det? För det märks inte. Nej, det vet jag inte hur mycket. Jag har inte telemetrin upp. Jo, det märks. Jag tar inte ens igen Mogge. Varför gick jag in samtidigt med dig? Nej, nej. Kort. Men du går med lite på. Vi får vänta på mig grabbar, annars blir det tråkigt med streamen, tänk på det. Men vi kommer ut nu så var väl kommit ikapp då. Micke, om du slutar 45% växellådsskada varenda varv så... Jag gick in nu på varv 3 med 16%. Du måste lära dig att koppla alltså. Nej, men det är alltså, jag vet inte vad det är för fel på, för det blir sämre och sämre också. Jag vet inte om det blir något, om jag har något tekniska. Har du satt yttre dead zone på 20%? Jajamän. Ja, vad fan. Ja, det glapp i växelspaken. Split time, minus en sekund. Ganska nära space i alla fall. Ja, du kommer att ta mig. Ta mig någon jävla racetest. Ta mig härifrån. Ta mig här långt härifrån. Det här är kul om vi har lite fight. Ja, det är klart. Jag behöver regnet. Jag behöver också regnet. Utan regn så kommer limpa köra om mig. Fast jag vet fan om jag är snabbare i regn. Nej, men jag är mindre långsam i regn. Okej. Okay. Jag hatar den där kurvan. Alla? Alla? Nu kommer regnet. Nu kommer regnet. Det är synd att det är så jävla uppstyrt att det är exakta tredjedelar man ställer in det i. Det blir lite fyrkantigt för att vara dynamiskt. Intressant om ni är på så har det helt dynamiskt. Jag har det också, det sa de i trailern. Eller jo, i presentation. Får jag nämna det innebär att du typ kan ställa in överraska mig. Surprise me. Ja. Det är det som hade varit kul. Kan man ställa in random på något sätt? Nej. Du kan ställa in, alltså jag kan ställa in att det ska vara typ molnigt, regnigt, molnigt och sen typ sannolikheten för varje. Så det nu kan är det regnigt. Inte leder, men... Jävlar vid mig börjar vägna. Det kan jag också är ju att sätta... moderate rain på alla tre och så bara 50% sannolikhet. Du tar en till, Vilke. Vad tänkte du? Intressant taktik. Gick du in och så ordnat eller vad? Du körde på. Se om... Nej, jag gick in. Men du var vill inte åka där ute själv. Nej, precis. Kommer ut nu. Halkigt något telagiskt. Ja, nu har du kommit ut i mycket mer regn. Ja, med hull och håller med faktiskt.
Ja, men jag tappar flowet när jag gick på gräset i målkurvan. Och så kom jag tillbaka. Det ligger plus 2 sekunder där i valvet. Jo då. Fan vad du har kört då. Men nu är jag tillbaka, Limpa. Nu kör vi. Häng inte på dig ändå. Fan kunde jag tappa så mycket. Vad hade min bilkur gått och lagt sen? Kom igen, du låg 6 bakom mig. 6,1 eller 6,2. Jag tyckte det stod 4. Nej, det var faktiskt... Så det stämde. Däremot så vi kanske på Leafbox gjorde, för det gick jävligt fort. Nej, ändå var jag minus 2 sekunder på förra varvet. Eller ja, tills det började regna. Men jag har fortfarande en minustid. Jag gick över linjen. Ja, du kör bra. Du är fort. Du var ju bakom mig innan, eller? Nej. Inte? Inte så här, tror jag. Ja, det kommer inte. Jag kommer inte ihåg. Jag för mig gick in 4, nu är jag 7, så att det låter som en minusaffär, tycker jag. Men... Tycker du det? Det är alldeles bra att vi är så långt efter Mogge, Micke. Jag tycker inte ni är så jävla långt efter, så jag vet inte vad ni... Fast... Första plats mot 5:e och 7:e, det är många, ja, men poäng. Ni är vet tajt i tid hela högen av er. Nej, vi tappar till er hela tiden, känner jag. Vet inte du vilka mellan Mihul och Mogge? Bambrock. Nej, jag vet inte. 26 har jag. 26. Då var inte du på Bambrock, antar jag. Ja, jag var till första varandra. Ja, under vilken växel det är ute du på? 3. 2:an var för mig. Det verkar som att jag tänker använda 2:an ut, men det är bara stopp 2:an. Här kommer inte kappan, droppet. Han är för snabb för mig. Helvete, ja. Jippie, kalla däck. Wow. Exakt, torra däck. Jag överlevde. Ja. Det var det kattinnan. Oj. Kvicka för fan, vika! Bamdrop, du kopplar bort din jävla V-täck. Ska du ha det? Nej, full V-täck. Jag tänker breakcheckar vid kurvorna så att din V-täck går av. Gör det. Do it. Är det så det fungerar? Jajamän. Jag har alltid undrat. Det ska bli så hastiga förändringar i varvtalet så att kammen går av. Woho! Tänk i dess tanken! Vi får starta så högt upp sen i reverse race för våra framförskrivna Volvo som vänder från startlinjen. Ja, det är ju lite slöseri med... Sväng! Gåva från... Från Gud. Västlunds perfekt. Oj, nu hoppar min kontroller ut. Oj då! Åh, det här var ett natt. Hej! Jo. Fy fan, det var inget roligt. Vilket rookie move. Vänt för här då. Ja, kom igen människan! Ge mig valv! Drömmen eller bara koppla den bara... Nej, hitta den i slipstream! den är nyladdad så det är inget problem så, men den... Nej, han bara... Du har ingen kontroll. Precis. Ja, den var ju lustigt. Bäng! Anslutning. Där är vi. Det här kommer gå jättedåligt. Kom igen! Fuck, jävla grön! Oh, yes! Snyggt, Bamrop, snyggt. Då behöver vi. Helvete. Hade du tagit innan då? Ja. Hade du tagit innan? Så har det gått bättre.
Jag försökte, du var så långt in så jag bara, nej, jag måste gå på utsidan. Och sen kom jag ut i det där gröna dyngan och bara gled iväg. Jag lärde mig att det tog innan förra gången. För att vi blev stänga. Kundpreluden. Märsan är så jävla slö ut ur kurvorna så att det är löjligt. Har ni gjort det för bra prelud? Den är fan skön alltså. Måge. För lite regn. Jag behöver mer regn. Okej. Okay. Coming up. Min bil. Kan say no more. Heavy rain 200%. Måge, jag vet inte vad jag ska göra. Jag ska fan spara det där i prisen. Mm. Gör inte det. Jag kommer spara det. Nej, vi var på Långsjön lite grann i början, men jävla äckle A4 vag tutti frutti dyngan är ju bara trasig hela tiden, så man får ju aldrig köra någonting. Ja, 850 är väl längst bak i fältet an som vanligt. Ja, det var helt en av 4 hästkrafter under 7000 RPM. Jag har 4 hästkrafter genom hela helvete. Nej, genom hela helvete. Preluden en miljon häst när V-tecken kommer. Nej. Jag byggde den, jag vet att den inte har en miljon häst. Grattis ska vi med Holo från pallplats, jag vann. Ja, riktigt bra. Tack. Men frågar vi Mogge så är det bara bilens förtjänst. Nej, jag har faktiskt regnet på tacka. Det brukar alltid gå bra för mig. Med Alfa sist vi var på den här banan. Så jag vet inte. Sen brukar jag alltid gå bra för mig när det regnar med. Ursäkta min skepticism, men alltså det är inte vanligtvis att man får kämpa med mig i flera varv. Var det någon som såg den här nyheten om de här finska byggföretaget som blev vandaliserade med kryssningsfartyg? Ja, i jula. Nu har de åkt till Kanarieöarna. Och sällskapet, en grupp anställda, så har varit 4 veckors lång semester på Gran Canaria. Det ska börja bli festat så hårt så blir utkastat från ett hotell. Bland annat grälat med hotellgrann vandaliserat simbassänger som kantat och krossat glas. Och företags vd bekräftar att händelsen till finska, ja, något finska. Jo, det var jag och grabbarna blev utslängda, så den fortsätter kvällen. Vi tog in på ett nytt dyrt hotell på Playa de Ingles. Nog var det ett ganska hårt festande. Simbassängen blev sånt skick att den fick stängas. Var det säkert främsta anledningen till att vi blev utkastade. Ja, men, ett fint gäng. Mm. Det blir svårt att boka kickoffs i framtiden. Ja. Alltså, han kan tillägga att sällskapet kunde ha agerat på ett sakligare sätt. Nej. Kunde de det? Är det möjligt? Det var det för sakligt sätt vi slir med nu. Vem fan bor där egentligen? Vi träffar stället. Racing, racing. Ja, det här kunde ju ha gått bättre. Måste jag ju säga. Så jag provkörde lite grann under veckan. Jag hade bra tider jämfört med de andra också. Men det förutsatte... Så jag körde bara i fullt regn nu när det torkar upp. Så det känns som att jag har lite... not enough power. 5-5 i speed. 6-5. 8-15-6-1. De här siffrorna är ju mestadels meningslösa, men ger ju en fingervisning i alla fall. Så att jag har lika bra acceleration, så att 240 är ju mer lämpad för typ lite kortare stinter, men de här långa rakorna tycker jag tycker inte om dem när det inte regnar. Inte bara långsamt, det finns väldigt många val va. Ja, Forza 4 var ju menyna bäst. Ja. Ska man kolla? Fy fan, äntligen en bra val. En höst blöt Maple Valley. Vad ska du varför? Varför inte?
Det tillhör. Så kinkiga. Tillsammans med obligatoriska frågor. Stanna regninställningar kvar när man byter bana. Det är dynamiskt att ha banbyte. Varv till V, då går vi in i depå och sen hoppar vi över till Maple Valley och fortsätter visa det. Är det förresten någon i det lite lägre segmentet som inte vill starta i toppen? Så får ni de säga ska till. Starta i toppen. Jag tänkte om man ännu inte gillar blomkör av 12 jag... bilar på ett varv. Det är lugnt, jag kan starta längst fram. Nej. Jag med hålen längst fram. Tidsfett alfa längst fram. Nej, du kommer ju leda efter första kurvan eftersom du kommer att sticka iväg med din alfa i starten. Och på mycket delay här. Ja, i och för sig. Jag får ta i med delayen så alfan inte hinner kapp. Ja, och då... Du förstår då att det blir ännu jobbigare för dig att komma i kapp. Ja, det är kört. Vi behöver bara sätta en riktigt hård delay på preludesen. Eftersom de ändå startar som en påse skit. Nej, jag ser ju inte fram emot starten. Man säger bara, det är reverse ordning så du får en chans till. Nej, det får jag inte för att den här var stött in på startvinkeln. Vet du vad jag har lagt märke till nu? Preluden har mer speed än vad 240 har. Ja, den där speeden, den kommer ju typ efter 3,5 km eller sådär. Ja, men vet den finns ju. det är ju typ, alltså den här bakrakan. När det börjar gå upp för, då börjar man närma sig 240 lite grann. Under sommaren någon gång. Va? Dumdrop växel 5 någon gång i Hondan. Jaha, nej, växel 5. Men man får ju lägga i växel 5 tidigare om det är där effekten kommer. Kolba. Nej, jag tror inte han använder femman. Eller, gör det bara. Jag tror du har tryckt den. Oh, yeah. Jag har varit uppe i femman. Det kan hända att jag använder femman på bakraka. Exakt. Men det är nog fan ändå stämmer. Femman är nog mycket långsammare. Jag tror 850 inte har femväxlar, för jag har inte använt den. Fick bara fyra. Men det är ju 250 i trean ändå, så det är liksom... Det här kommer längst bak med delay. Det här är en sån där delay. Åh, det här var långt till dig. Åh, vilket långt till dig. Är det Perro? Yes. Mary. Eller i mitt fall, ja, inte. Nej, inte här heller. Ja, Mersan är inte så jävla snabb ut i starten men heller. Titt gapet du har fått. Ja, titt gapet, så kommer du med jävla VTEC-maskin och blås förbi gruvan ändå. Inte tåg, det är först för att värma bakdäcken. Jo, tack. Jurra. Jag har redan glömt bort hur man kör bil. Man svänger ibland. Ja. Vart är stäckan? Fan, jag till och med fatt dod, eller? Nu går det bra här för mig. Jag var så nervös när limpan kom, så jag glömde bort hur man kör. Det blir bara att ta från start. Har du fyra då? Till och med kört förbi mig. Yes. Ja, men du kommer ju så mycket närmare här i kurvorna, så då vart jag nervös. Tidigast var fyra på eller? Yes. Varv fyra! Grepp ju. Om vi knuffas lite limpa så att vi får lite skada va? Precis innan depån så säger vi, nej, vi är trasiga. Om du bara parkerar ingången så jag trycker in oss båda. Oj, där var det halt. Hur går banan här? Höger. Vänster, höger. Höger. Hej Mogge. Oj. Vill du förbi och fram? Nej, jag kommer inte förbi på rakan, men jag använder din slipstream. Det är... Gud, limpan! Ja, men du kan ju inte imitera att jag var utanför.
och fyll in. Nej, det gjorde jag inte, men jag tänkte jag skulle slipstreama Mogge, men då kom ju det typ 300 som var kommit. Vart du nervös, Limpa, för jag valde på dig. Karl bara, vad... Jag hade valt på dig om jag inte körde ut i grusen. Pucka fan bakom dig. Du slog ju mot väggen och studsade rätt ut i banan framför mig. Ja, jag vet, men jag fick grepp innan jag kom ut i ditt spår, så jag tror du hade klarat det. Nej, faktiskt. Nej, fan. Jo, jag hade kört in i det. Jävla helvete. Men det är bra. För att tacka då, jag uppskattar att du inte kör in i mig. Nej, det är... Det var faktiskt lite fick, annars... Jag tror du hade klivat det. Jag håller greppen. Jag tänkte ge en komplimang för sladden och sen så började du sladda tillbaka. Sorry. Det är trafik här. Jag ser det. Någon bara mölar mig utan att släppa av, tack. Jag får köra igenom, boys. Jag hade inte råd med egna bromsar. Jag är väldigt rädd för att vara här bakom er allihopa. Jag tänkte det. Jag ser inte ett skit här bakom er alla andra. Var bromsar vi? Bromsa? Överallt. Oj, vad tidigt det bromsas. Och hårt också. Trafik här. Japp, oj. Sorry space. Det är inte ghostat. Snyggt ställe. Du körde om skotis på ställ. Det är stilpoäng på det. Ja, det är stilpoäng. Uff, vad dåligt. Nytt kört, Kolba. Tack så här, så låter du köra om. Jo, men det går inte snabbare så här. Okej. Jävlar. Jag tänkte säga att det skriver ut så här kan han luta på mig. Jag var tryckiga innan, men han är ju inte här. Kom, nu är missilen laddar upp, vet du. Nu ut lite. Oj, oj, oj. Urregnade mycket. Jo, Marcus. Jävlar. Det är vi tacksamma över. Tack, jag behövde en liten knuff där. Ja, ja, det fick du bra fart. Ja. Kan du ta och ankalla dina VTEC-kompisar då? Det här jag trodde var Bambro, tänkte väl... tänkte väl... antar att han inte kör med koppling då. Spring in bil. Space. Oh. Jag hittar gräs, så du klarar det nog. Eller? Ja, men du har ju for real. Jag vet inte vart du är någonstans. Jag går brett. Ja, det går. Jag kommer lite. Vet du vad det regnar? Nu är det blött. Kommer på insidan. Japp. Jag håller ut. Det är bra. Ja. Oj, det var bra. Och proffs. Åh, halt. Det gick bra. Har vi konstaterat att vi har samma väder allihopa, eller har vi... Ja, det har ja, absolut. Ja, jag har torrt. Det var... det var... Det var någon gång vi testade att vi hade samma position på banan, hade samma väder. Ja, det, jo, men det ska ju... Nej, det slår fel. Nej, det är som man säger att du har... Alltså, den har alla kommit till 30% till exempel, då det slår. Exakt! Jag kan inte vänta ut i depån på ett regnbåde. Nej, det är så. Det var det jag tror mig att det var så. Nej. Var är du? Jag är vänster om dig. Okay. Jag släpper dig, Lifa.
Alltså kolla! Ska vi? Det ska där är vi. Ja, är det möjligt? Space, ta slipstreamen! Så tar vi lite fart här. Oh shit. Alltså jag behöver jag verkligen regnet inte på den här banan för att hänga med. Jag kan inte nu. Stopp man igen. Nej, jag får inte köra in. Jag fick inte köra in. Det var ju bara för tidigt, ja. Var är du, Space? Jag är på din höga. Intressant. Blev det tajt där? Jag försökte ta det på och glömde bort det. Ja, det var det. Nu är det på när för varv 4. Ja, men jag är inte förbi varv 4 ännu. För jag har varit ute och kikat på... Bra, om jag har linjen och vänd igen. Då är jag på fel ställe på banan. Andrott, du måste anmäla din närvaro. du trodde ju att du hade Mogge bredvid dig, så han... ...plats. Får inte hålla koll på Mogge så ska du komma. Fan stilligt. Så kommer man tillväga fram i stift. Det var ju bara längre och längre bak. Du är om snart, Linus. Vad slänger vi nu? Nu. Åh, där var det fel. Fuckande varmt. Jag vet fortfarande inte vilket håll det svänger. Jag måste ju släppa förbi min broder. Ja, men jag tror jag går det från. Slipper jag får fäste! Ja, du går det på eller inte också? Jag sladdade inte var på gasen. Okej, för du är väldigt mycket vägen. Jag höll på att göra en riktigt dum grej. Jag höll på att ta fel det på. Då hade bara en kring välkomnat mig. Jag sa det, vad fan gör jag? Jag har inte riktigt bestämt det. Det är lite vädret som avgör faktiskt. Mogge, tänkte du köra snabbare den här? Det beror på om du puttar på. Det vill inte du. Jag får fäste! Kan jag putta på? Smärsar med all hjälp ut här jag kan få. Du har ju bättre utgång än vad jag kan få. Nej. Det enda jag kan göra det är att försöka få med mig mer fart. Men bättre utgång kan jag aldrig få. Jag kan få hur bra utgång som helst, men det händer ingenting när du jävlar vad det släpper. Trycker på gas. Det händer ju fortfarande mer än vad jag har. Vad säger du? Fan vad du drar. Jo, du tar mig i varenda kurva. Det här är verkligen... Jag vet inte om jag kommer fatta någon gång. Det är det sista som saknas. Nu det ska bli kul sen när Mogge hamnar i en faktiskt långsam bil. Vilken är långsam? Ja, men ingen. Alltså, det är okay. Hela grejen med här. Effektsvag bil. Jag vet inte att jag har effekt. Det är bara att jag har inte effekten när jag vill ha. Oh! Fokus, Mogge! Jag hade fokus, men det enda jag såg var din vinge. Okej, ni? Nej, men... Jag låg och skrev apa igen genom hela första partiet och sen då vek han undan och pallnita för kurvan. Men den såg inte jag. Åh. Oh. Är det bara jag eller har bättre det. Grepp när man kommer ut från det på? Det har man. Kalla räckelösningen till honom. Eller mer mönster. Men bil. Åh. Oh. Why am I so bad? Vilken placering har du, Micke? Så. Ja, då så. Men jag gör ju bort med hela tiden. For you. Jag tycker så synd om det. Åh, fuck! Micke, om det känns bättre så har Bandrop tjänat in en sekund och dragit iväg med en och en halv sekund på ett varv. Du kunde ju ha försökt att inte ge bort det i kurva var det nivå 3. Du lurar mig. Jag gjorde inna! Jag försökte blocka för att jag ville inte att du skulle dyka. Och så när inte du gav det så bromsade jag.
Det är inte bra att med hol och tar en och en halv sekund för varm. Ja, om det här, den här vakan hade varit typ 10 gånger längre, då hade jag kommit ikapp det. Fan, det går inte att battla med det överhuvudtaget ju. Men det är massare. Det är helt galet. Oj, sorry. Men har jag faktiskt övat den här veckan? Det hör inte du bara. Nej. Stannade upp mer än jag. Kör vad händer med vågtiden på? Ja, säg det. Men jag vet inte om det här tänker skapa problem, men på min bild så är min bil baklänges. Ja, alltså det är inte typ hoppkrig. Planing, Hubert. Ja, jag åker nu baklänges genom depån för att ta mig ut. Det här ska bli intressant. Och då inte battla. Dra ut ur pit. Vad rakan menar jag försvinner ju. De är ju lite olika, det vet jag. Åh gud, det här var inget äckligt. Jag försökte hålla ut lite där. Jag ser mig. Lugn, mig också. Ja, jag kom ut i depå nu. Jag trodde du hade kommit längre fram än så. Nej, fan. Är du här nu igen, Snäka? Ja, tydligen. Du också. Pep, pep. Ja, men in på banan. Jag också. Kom igen nu, 850. Häng på, F. Nu börjar Tina upp. Tina. Vad blir det? Fäste. Det är gräs. Oh shit. Nej. Det där var nära. Ja. Jag tappade mycket man... tid där. Hur många är det som inte har varit lite på en? Jag. Det är en av vi tre. Men det kom jag. Han skulle skicka den mer. Vad var du som skickade den där ju också? Ja, fast han har ju varit snabbare där förra varvet. Men Hulo, jag tror på dig. Jag tror du kan vinna det här. Nej, det tror jag inte. Jo, jag tror på dig. Nej. Jo. Nu kör du utav helvete. Du kommer ju ta det förbi mig i alla fall. Nej, tvek. Jo, helt klart. Nej, easy. Tvek. Easy. Jag är bort med så mycket. Ja, ändå oh, så... fuck, vilket kast. Tjänar du lite? Jag går ut nu. Men... slampa. Åh, vad irriterande. Snackar vi om din mamma? Det är alldeles för mycket grepp igen. Mina linjer funkar inte. Jobbigt. Det jag hoppas på nu är att vi kommer ju ha... var snabbare runt banan medan Leaf och Jox är i depån. Visst är det Jox? Eller Snake? Det är Warnout. Nej men fan är det Warnout? Ja. Yep. Okej, okay. Band upp, jag har en plan. Vadå? Om du väntar in mig. Nej. Och sen då slipstreamar vi, för jag har mer fart än dig. Då kommer jag bort mig, så när ni väl kommer i kapp kan ni slipstripa mig. Om det inte börjar regna igen, då kanske ni inte kommer i kapp. Vad fan snackar du om, Dudel? Gå visst upp här. Du är så jävla duktig, Dudel. Jag ser ju hur jävla duktig du är. Du är så koncentrerad.
och biter ihop och gör så bra ifrån dig. Jävlar vad jag tappar tid på att gå in så sent. Jag kan ju säga att jag inte är avslappnad i alla fall. Jag är så jävla spänd i handling. Ja, men du är duktig. Du är jätteduktig. Det går jättebra nu. Detsamma. Nej, det gör det ju inte. Fan, jag tappar ju dig. Vet vilken utgång? Oh, jävlar. Oh, det kom fan bli tight med de där två. Nej, de kommer ta sig. Miholu kommer gå förbi dem, men jag vet det fan. Ja, Miholu kommer inte. Oss definitivt. Ingen chans mot Alfan där. Tycker inte om att... Kommer jag inte ut före, då kommer jag aldrig någonsin komma i kapp heller. Vad hände där, snäken? Jag var lite utanför banan och sen satsade jag lite mycket, så jag plockade den jävla väggen som stack ut där lite grann. Jag tror vi kommer tappa flera stycken faktiskt. Så jag stod nog bort en backspegel och en buckla. Nej, jag tror, det är typ jag och Miholu ni kommer tappa. Jag tror inte vi kommer att tappa igen. Vi kommer ut nu. Kommer ut nu. Åh, trean kom igen. Ja, det är ju... Jag tror du kommer fastna bara. Oj. Aj. Jag saktar inte ner så mycket. Oj jävlar, det här kan man inte köra. Wow. Yes. Det är svårt att få stopp. En tid på hela varvet. Fixa. Jag behöver regn. Frågan är ju hur fan jag har tappat på det här. För att du är sämst. Eller jag menar... Jag höll på att göra bort mig där. Jag höll på att säga vem kvalar bäst, men det vore för fan du. Jag tänkte att det är lite stöd att säga att Bumdrop var sämst när det var han som vann förra racet. Ja, men han vann ju för att Micke byggde en så jävla död bil. Det är ingen vinst egentligen. Exakt, det är Micke vann för att... Kan jag hämta Warnout? Det är det som är frågan. Nej, det kan hur inte. Kan man missa att var man är någonstans på banan efter typ 40-onde varven? Nej, ja, det alltså, var ju start här på banan. Banan är så jävla intetsägande och tråkig så att... och platt. Ja, och platt, ja. Det är alla tråkiga banor. Det är... Hockenheim är något bättre, men det är fortfarande också ganska bristbana. Hockenheim, inte nästa vecka. Jo, jajamän! Okej. Okay. Sorry about that. Ja, jag har tagit Hockenheim. Så länge du inte kör de här igen så är jag nöjd. Fast du kör, tänk dig, vad heter en Daytona med inneplan i ösregn. Det är bättre än det här. Då sjukskriver han om mig. Warnout, eller Bumdrop. Du har tagit ifrån mig en hel sekund till och ändå så ligger jag på minus tid för bästa varv i det här viset. Det blir kul då. För det här är ju första perioden som det är torrt. Det blir kul att ha två perioder torrt efter regnet och se hur torrt det blir. Det kan vara det vi ska göra nästa race. Fast nej, Micke vill ha mer blött. Men nu skiter vi vad Micke vill. Ska vi köra i regn så ska det åtminstone regna. Ja. Oh. Fan, vad var det samma? Riktigt folket. Vad kamp jag hade där. Ja, det var jobbigt. Ja. Det var riktigt jobbigt. Hur går det? Alltså, vad fan? Det här är den snabbaste tiden jag har kört på både när jag tränar och så kolla jämför med... Vad fan, 10 sekunder? Det är tungt på den här banan med 240. Ja, det är det fan. Ett varv till, jag också hade tagit med två. Jag vet inte, vi var extremt jämna alltså. Ja, det var sjukt. Bumdrop, 4 varv mindre så hade jag tagit det. En varv till så hade Long Space varit med och bråkat med oss också. Så att... Ja, han var jagade dig lite då. Sista varvet.
Ja, Micke, jag behöver nerfa preluden. För den är så jävla över. Den vill ju liksom bara gå rakt fram, så man får vara så jävla försiktig innan man kan få på gasen ut. Ja, men när du försvann på rakan och blev väldigt uppgiven, tänkte jag, det här kommer jag aldrig kunna ens komma i närheten på. Nej, men det är som sagt var, det går bra på rakorna, men det är lite tufft att få han med sig ut här, utan att man får vara försiktig på gasen. Det är lätt att han vill liksom börja tugga ut. Och det funkar inte att överstyra heller riktigt. Det är tungt med 240, men ändå är det 240 på andra och tredje plats. Ja, men kolla varvtiderna på de andra och tredje platsen. Ja, men hur fan lyckas lite andra och tredje plats med de där varvtiderna? För att de Mogge och Limpan och de inte kör rena spår, utan de har ju uppenbarligen genat en massa. Nej, för att kämpa med Bandrop i 7 av 8 varv. Ja, ja. Okay. Lite orolig över att preluden lyckas göra så bra ifrån sig, så att den har minst effekt och liksom... Den väger ju minst också. Den måste ju vara extremt greppig i regnet trots att... Kan det vara för att vi satt på typ 385 på en sån? Alltså det var hela poängen med bilen, men att regnet inte verkar påverka den liksom så pass mycket, det är ju... 85 regn slicks enda bilen hela spelet för Victor. Ja, men typ, det är precis vad det är. Enda bilen. Det är, han har kanske har stockdäckarna som faktiskt har någon liksom vattenförflyttning. Så att... Mm. Jag vet inte hur fan vi satt upp den där. Nej, jag tror att den där är typ grepp allt. För att 850 var typ motor allt och den där var typ raka motsatsen. Jag vet om ja, typ nya medlemmar från streamen eller? Vad som har fått. Vad sa du? Vad sa du för något? Vi har två nya medlemmar i Discorden. Är det från streamen eller? Det vet jag ej. Det är ingen som har sagt någonting. Men det är perfekt att du drar upp det. Om ni är intresserade av att köra med oss. Finns fortfarande gott om race kvar och gott om platser. Så att... Det är bara att hoppa in. Som sagt, det är väldigt blandat fält. Det är rattar, det är kontroller, det är leaderboard-tider, det är inte leaderboard-tider. Det är kanelbullar, det är kaffe. Jajamän, vet du. Det är bara att dyka in. Skåningar, norrmän, danskar. Ja. Gotlänningar. Gotlänningar. Och en och annan idiot. Och Xbox eller PC. Ja, precis. Ja, crossplay också. Så att enda knep jag med Forza just nu är att du kan inte köpa det rakt ut, antar jag. För att det är, utan jo, det går att köpa på diverse nyckelsidor. Ja, inte bara inte på Microsoft Store. Nej, ja, precis. Men det finns alla de här. G2A och Kinguin och de här har. Vad Microsoft skulle kunna göra så. Leta upp en som någon skiva någonstans. Det kostar dock typ $30 nu, vilket är sjukt. Jasså, jag köpte den mitt för typ 70 spänn. Jo, men då när Microsoft sålde dem själva så var det ju skitbilligt. Men nu sen dess så jag vet inte om det finns kanske ett visst antal nycklar kvar bara om det är därför. Supply and demand, you know. Men det är väl ingår i Game Pass, så vet jag vet. Så att om du har Game Pass så äger du det redan i princip. Det finns säkert skitbilligt att köpa begagnat på Blocket eller vad som helst också. Funkar det så? Om du skriver till mig så skickar jag en CD-skiva i posten. Mm. Det kan jag också göra. Jag tror fan till mig jag kan. Skicka. Hurry up, du hinner göra 3 race. Skicka disketter. Ja, men jag tycker vi tar en bensträckare på. Jag tror jag måste gå och skita en stund. 5 min paus och sen kör vi 10 val. Skulle inte sagt något. Hur långt det tog förra racet? Ja, det blev ändå kör vi 8 val. Ja, go. Det är bra. Det är bara, är det ditt? Jalla kasino! Håkan och snäkan. Ja! Ready up! Vilken knapp är det? Och space också. Ready-knappen, den där gröna fram på Xbox. Nej, det är den dess. Just det.
Det bästa är det nya Xbox, du kan säga åt Xboxen att stänga av och folk springer ju kring i lobbyn som skriker med så att folk är bara döva av helt. Vi kan! Är du skit där? Ja. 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 Helvete. Ja, SM Bam då. Foxik. Foxik. Han skriver ju att folk ska kasta sköldpadde på i chatten, det är det han har. Ja, precis. Varför ser jag inte tittare på streamen? Är det där 30? Det finns inga. Nej, precis. Snakehan! Snakehan har fått en swish. Ja. Jag lade precis ifrån med telefonen. Jag kanske tog det här 5 minuter och bajspaus, seriöst. Vart kom du och Limpan, Mogge, i förra race? Ja, jag är ju lost. Jag kom sexa nu och var kommer förra racet igen. Jag är lite kör! Fan. Kör då, vad väntar ni på? Nej! Snäck hade streamen uppe med sig inne på toa bara. Satt och kryssade för allt han kunde. Nu ska jag krascha för att nu gör vi en omstart. Just det, reverse igen på reversen. Jajamän. Jaha, det ser man. Tråkigt att komma långt upp med hodet. Mm. Ja, jag kom ju genom hela fältet förra gången. Kanske går det en gång till. Kommer du bli omkörd av... Nej, inte i reversen. Du tar ni bara hand på din row. Ja, men jag startade ju fjärde från sist förra race. Jo. Men, Limpan, om vi hjälper den det här racet, för det behöver vi. Jag ser inte, oh jävlar, jag glömmer att det är en där ute på vårt där. Det var vatten där, kan jag säga. Det var pöl där då. Här är det. Där är också pöl. Jättemycket pöl. Hej! Ut i gräset, biljävel! Åh, däck ut i gräset! Kalla däck! Jag kommer på din vänstra nu. Caution ahead. Why? Okej, lugna ner, Erik. Okej. Technical difficulties. Jag hatar det här caution ahead. Grejen, den är så jävla i vägen. Det var lite läskigt. Så de kunde gärna chilla. Vårna på utsidan och skrotis på insidan. Ja, jag såg. Fan, var den i... Var det halt? Helvete vad det är halt! Men pölarna förstör rätt mycket, så det kan omöjligtvis vara så mycket pölar på de riktiga Silverstone. Just det i idealskolan. Det känns ju som att de har fått det att... De påstod ju det när den kom i alla fall, att de hade åkt omkring och tittat på varenda vatten för. Allvar? Ja, de påstod det, men om det är allvar det vet jag inte. Viktiga linjen så kanske det är ljusspår där som det samlas in. Vad var det där för linje med hulen? Ja, jag vet inte, det gick lite bättre att försöka släppa dem här så att det... Oj, jävlar, jävlar! Rädda upp det där, ja. Ja, det är halt alltså. Hesset ville inte Volvon alls köra i. Jag skulle ha hållit i, jag skulle inte försökt släppa förbi dem, då känner jag. Nej. Kanske inte just där i alla fall. Bort så snabb. Limpan, kom tillbaka. Jag är här framme, kom. Ja, men det kan inte gå någon utan att jag snurrar liksom. Måste ändå bibehålla tradition. Du fick ett tow av en jävla 850 och det går ju fort. Ja. Fredrik. Vad är det? Är du här nu igen? Ja. Men jag gjorde bort mig i kurvan då. Oj, jäklar vad han släppte det. Och där ute är det något tragiskt allt. Ja, det var det. Vad sa du, Brulle? Är det lugnt? Åh, fuck. Men vild kolba. Jo, ja, tack. Mitt du. Cool drift. Kolba är på din vänster. Ja, du. Jag sa nej. Vill du inte göra så? Nu är det väldigt många olika linjer in i den här kurvan. Nu är vi många här i det. Åh, vilken linje!
vilken linje? Den var modig. Ställ in precis där han fick kolba och nästan skicka Andersson åt helvete. Det låter som Moggis normala körningar. Men det var halt i den kurvan, okej? Okay? Vanligtvis är medvetet, det var det inte den här gången. Magikon av Jesus. Jävla. Det låter jättekonstigt, vad du är. Du behöver en ny mic. Hela tuten på munnen. Lätt om kinesiska först. Vart är kurvan? Är vi kurvan? Jag vet inte, jag missar den. Ja, jo, tack. Jag ser bara din jävla vullbåge. Och din bakhjutetorv, kan vi. Så jag ser absolut inte skit. Men, vad sa ni om det på? Fick man gå när man ville? Var det fyra? Ja. Var det fyra? Eller när man är trasig. Inombords. Ja, om jag slipstreamar dig här. Bakom. Så borde vi få lite... Jävla. Speed! Det är Prelude Gang Gang här. Och vi hjälper Van Lidian här, så blir det här kul. Jävla. Vi har Prelude sen som går mycket fortare än vad vi gör. Ja, det var en låtgast. Jävla vad... Någonting. Och Preluden kommer sakta i kapp och så. Och sakta är fel ord för det. Snabbt eller? Nej, ja, det kommer i kapp och så vet jag faktiskt. Hur gick den på tårt? Inte lika bra som oss. Okej. Okay. Jaså? Nu håll du käften, jag försöker hålla hoppet i liv. I torven, då har vi i alla fall en chans. Vänta. 8-5! Gräshall! Ja, bara utmanar honom. Men nu kommer ju en dumbdrop! Helvetes 8-50 jävligt! Jag vill inte bromsa vilket. Det glömmer jag varje varv. Jag har dubbel som kan ta emot mig i så fall. Det gör jag så gärna. Vad fint av det. Om det är något du vill ha så är det gott om tålamod. Ja, precis. Och kärlek. Oj! Oj. Ja, det är en vattenpöl där på insidan. Ja, det var väl. Det var läskigt. Vart fan är kulan ens? Hallå, jalla, jalla. Ja, jalla det som går här. Oj, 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 oj. Spela ingen roll, vi kan inte köra om dem här ändå. Oh, fuck. Jag är i vägen. Kanske. Sucks to be you. Så, Micke, kom ikapp nu och förstör han. Jag är ju precis här, men... Jag går ju långsammare än vad han gör, så att jag vet inte... Jag vet inte hans flip. Oj. Sorry. Oh, jävlar. Den här luckan, den stängdes ganska fort. Vad är det där? Ja, det är lugnt, jag överlever det. Vart bromsade vi? Här bromsade vi! Och kuken, den drev vi in. Vart har vi 8.50? Där har vi 8.50. Vågat ligga utanför en framgångsdriven understyrsmonster. Det här är inte bra, grabbar. Okay. Ja, jag vill tillbaka in på banan bara. Det är, vi får svänga här. Vad det stänker nu, man ser fan ingenting. Jag ser ingenting, vart är kurvan? Det där var insidan av kurvan. Åh! Det här är jag. Ja, men det kommer en 850 över fronten på mig. Jag vet, jag såg det. Jävlar, vad skrymt spår du hade gjort. Ja.
Här var SM konstigare spårval i den kurva. Det är så svårt när alltså, det är trafik. Man vet inte var man ska ta vägen. Ja, kan vi svänga? Jag försöker! Det här gillade mig nog tragiskt. Jag är ner utan och utan armen limpa. Jag tar in det. Här är en vattenbult. Ja, jag är fortfarande här inne. Ja, det vet jag väl. Jag vill bara att du ska förstå att jag skiter i att du är där inne. Ursäkta mig, 850s. Kan vi... Åh, jävlar! Aj! The Fentis says no. Det blev halt där, okej? Okay? Alltså, det här jag är... Jag tänkte att vi släpper inte förbi den gamla stofilen. Jag tänkte att jag ska gå på gas tidigt och ha en chans och så bara släppte vi den. Oh, fuck! Nu är du vill, fick du tillbaks. Oh! Ja, jag går rätt fram. Ah! Sorry! Det är väl det som är tur med att ha framhjulsdrift. Jag har inte behövt parera någonting särskilt mycket än så länge. Helvete, gasen är bara hårdare med din. Alltså gud vad segt det går in här. Nej, Mogge. Skärp dig. Andrew, jag är här. Jag har lite för feg där limpan. Fan, vill du det ska jag hem? Ja, jag också. Vem ska jag slippa in då? Liv, för han går långsammare. Ja, du har bättre fart än mig ändå. Ja, det är snällt. Oh, jag vill dyka här. Jag kände det. Det vill du inte. Nej, jag kommer komma ut rakt i kungen. Ja, vet du, det är bara... Kom igen, Honda! Det är bara att starta upp och komma och vara med. Vi kör länge till. Du hinner bli varm med kläderna, vet du. Det är ingen fara. Vad gör de? Det går bättre än första racer. Men vi får se om vi... Det verkar som att det torkar upp här och då är jag ju fucked igen. Så vi får se vad, se om vi kan hålla i. Hålla i det någorlunda, men det är... Det är mycket jobb med 240 på den här banan. Tidigt här. Ja. Kom ut i pit. Ja, där. Här fucked up. Eif! Jag kollade både bakåt sidan, men det var inget där. Det var någon där. Jag har till och med bevis. Du kan kolla streamen. Jag lovar att jag var där. Ja, ja. Jag lovar att jag inte såg det. Ja, det är en annan femma. Det är någonstans. Vad hände med flaggan för att man kör ut från depån? Så vi gjorde ju det. Det gjorde han ju, men han tyckte att han skulle ligga på insidan där jag kom. Ja, det var ju ingen där. Warn out, gör allt du kan för att köpa andra på vägen. Tack. Jo. Ja, men vadå, det är kul va? Det är kuken. Bra. Kommer lite för nära limpan. Kommer inte nära snabbt nu. 4 sekunder efter. Hör du typ ingenting? Jag var tryggare när det var 4 sekunder efter. Nähä, ja, förlåt. Tryggare kan ingen vara. Kom igen nu, Honda! Kom igen nu, Warna! Ja. Jockskar blev det också det. Ja, det blev det. Ja, det gick i vinnen! Jag skulle bara skära kurbet. Oj, fuck! Fel växel, kuken! Ja, det är snyggt. Tyst med det. Kom jag helt fel. Snabbaste tiden jag har kört en 24 varvan och du har kört en 32. Vad helvete vad... Om du bara drar ut kukbil. Lite ska du få jobba i alla fall. Varför gör den så? Vattenpöls helvete. Ja, känner för att det är på din sida också. Nej, jag vet. Wow!
Ja, jag lämnar lite plats här. Lugnt. Ja, det är väl inga problem. Perfekt, kom ut i depå nu. Oj. Ja, men det gick bra, det gick bra. Jesus. Jag har en 240 här också, sorry. Kommer du på nu? Gud vad jag kommer att komma ut så jävligt sist. Så pödan ligger fan kvar på ytlingen. Jag var fan bara tvungen att ta den. Oj, det är gräset! Ja, men jag tänkte nu jävlar, nu har vi inte så lappar jag hans in. Det är gräset igen! Vad fan kan du dyka nu? Och han såg fan till att han skulle ta kurvan in på insidan här. Här. Mycket mer än er i alla fall. Jag vill bara höra ett gäng bowlingkägglor nu. Och så många säger åh! Det var bra grepp i honom du. Det är jävligt bra grepp i honom. Ja. It's it. Wait. Oh, det är ju så jävla olustigt att ligga där bakom och så typ, när ni går brett och så är man inte säker på om ni kommer att fara brett i nästa kurva. Nej. Och så laddar man undercut och så bara nej. Nej. Nej, jag förstår det. Oj. Det är för greppigt. Jag svänger in alldeles för tidigt för att det finns för mycket grepp. Vad fan, Mona? Jag tänkte först att du skulle köra ett varv till, men sen så såg jag att nej fan, det gör du inte. Då tänkte jag då, skiter jag inte också. Helvete. Inte. Lite kul måste det vara. Jag ska do it! Jo. Så vem är det här på femte plats? Ge på lite då, för nu är du fan långsam helt plötsligt. Du, ja, men det är in partiet, det är långsam. Det är platsen när ni blomkör dem. Alltså, ja, men som sagt, helvete vad långt bak. Ja, gud, det kommer vara på tionde plats. Nej, för tionde plats är jag på. Kommer ni. Kör! Ha! Gassa då! Nu är jag här, worn out. Ja. Jag vad solen bländar här denna kurvan. Nu igen i lycka. Men in på banan 40, bara skjut ut i kurvorna. Är det lika bra att bromsa som jag du? Ligga på utsidan, ja. Insidan, ja. Ja, någon sida. Inte din sida. Framsida. Ja, lugnt. Lugnt där! Vattenpölen. Gasa! Ja, jag kan inte det här. Gasa! Vänta på mig, Linkan. Ah, snyggt fan då. Nej, du kommer i kapp. Jag såg att du försökte ta mig. Jag tänkte jag kan inte gärna trycka till där, det blir inte bra. Ja, jag följer efter dig. Oj. Lite väl greppet. Nej, kanske inte. Du borde nu säga ingenting, alltså du. Nej. Jag svänger skarp vänster nu. Åh jävlar vad du tappade fart där däremot. Ja. Det går. Jag håller. Snyggt. Det tog ju tvärstopp för dig, vad gjorde du? Ja, jag bromsade lite tidigt, jag fegade på den ganska, jag har inte lärt mig den riktigt efter 8 varv. Du menar 24? Ja, ja tänkte jag. Jag var inte närvarande än de andra. Förhållandena ändras ju hela tiden. Ja, då är det faktiskt. Jag tänkte jag ladda på här bredvid dig, se om jag kan ta förbi mig i S-et. Och sen då bara ta ett tvärstopp för mig. Ja, jag är så rädd på glida ut ju. Oj. Vakta på honom. Sorry. Vad är det vilka?
Vad sa du nu? Men vad fan? Du ser hur mycket vi tappar. Ja, vi tappar väldigt mycket tjusen. Och du körde om mig. Tjena, längre fram, men det var vi inte. Kommer ut ute på. Det var lite tid. Ja. Åh, så jag så... Okej. Oops. Oh, fuck. Sorry. Jag är ledsen, Dudel. Jag låste upp. Fel. Sorry. Oh my lord. Åh, jag som låg så bra. Ja, vad fin också. Jag var halvvägs förbi mig på innern och sen då växlar vi upp och försvinner. Tappade du den placeringen bara, eller? Nej, tre. Nej. Du vann redan snart om ju. Det gick. Det ja. Jag tänkte att fan, jag ska få stopp på den här jäveln. Du kommer ta mig på rakan nu i alla fall. Det är svårt att köra om i den kurvan även om jag får med mig farten ut här nu. Jo, du kommer ta det. Det är inga problem. Don't do that. Nej, jag såg jäkla mycket snabbare den där. Så att det, oj. Jaha, okej. Ja, vi tar allt för tillståndet. Svinken är fel. Jag trodde du hade bättre koll än sådär. Nej. Insidan, Dudel. Ja, jag ser ingenting. Ja, du kommer där. Går vi på bredd in här nu? Nej då, jag släppte lite. Jag är ju så snäll, Borna. Häv. Åh, nej. Kom igen! Kan man använda dina kurvor för fan? Jag var utanför min kurvor. Fan, Snake. Jag är lite för nära. Nej, jag framför. Nej, inte bra. Men det här var en trevlig överraskning. Ja, vad fan håller du på med? Vad hände? Var startar du? Jag var ganska långt upp. Femma, kanske? Ja, fan. Jag var så rädd att det skulle bli som förra veckan, vet du. Då hade jag slängt ratten ut genom fönstret. helvete. Jag var typ... Kinda! Det samma. Det var ju synd att vi tappade från toppen till mitt i skiten. Det var snäll där, tack. Ja. Det var väldigt blandat fält den här veckan, hörni. Det kan man säga. Hur fan kom Lipan tvåa? Det känns som att, ja, hur fan kom han tvåa? Vart fan försvann du någonstans? Speed. Jag såg Lipan de två första varven, så såg jag han aldrig igen. Nej, samma. Speed. Jag tror jag kom för folk vid rätt tillfälle. Det är så lätt att fastna bakom någon och inte komma förbi. Ja, oh, nej. Kinda! Skynda då! Jag vet inte, du behöver ju tekniskt sett inte. Jag menar... Man får DNF om man inte väntar ut. Om man bara stänger av nu så får han ju en DNF liksom. Det kommer ju stå där. Ja, precis. Ja, jag menar... Ja, jag kan byta party i alla fall så... Ja, då. Ja, men lämna fara. Oss bara. Hej då! Vi hörs nästa vecka. Ja då. Ha det bra, hej. Ja, det ska bli spännande att sätta ihop de här poängen sen. För det känns som att alla förare har lagt på alla placeringar hela race här. Att... Mogge tror jag ju. Jag tror jag kommer undan med... Högen, dig och Limpan i alla fall, tror jag. Jo, det måste vara. Det är väl mer typ Miholo kanske som är... Ja, han jag tror han har snott en pallplats ikväll. Ja, det tror jag. Och det lär han nog ha gjort. Det ska bli... Barn som vaknade precis i målgången och började skrika. Så har jag missat något kul. Han firar bara. Ja, han fyller faktiskt år idag. Han fyller 3 år idag. Ja, man ser. Efter 3 år är vi värt dig. För så här, efter 1,5 är vi inte värt dig. Det beror lite på.
Jag gillar att alla föräldrar, deras första råd är att skaffa inte barn. Liksom. Det är så jävla dåligt. Det vet jag inte om jag håller med om faktiskt. Nej, inte jag heller faktiskt. Nej, ni har ju gått förbi den dåliga biten liksom. Vi har glömt det. Ja, det är precis. Ni har glömt det. Vi har förträngt det dåligt. Förträngt det, heter Vi som lever vid den dåliga biten, vi hatar livet. Men det bästa var att den första ungen var ju inte ens en dålig bit. Jag har ju fan haft en 15-åring som jag får gå upp på hela varenda natt liksom. Ja, det är sant. Jag har gjort det i 11 år nu. Jag har gått upp. Tillsammans med 11 år då. Men hur många gånger måste du? Alltså, är det, alltså det är bara när larmen går. Innan han fick en Jag kan ta ett hejdå snack med er istället för att lyssna på det där. Så ja, det är precis som jag sa i början här, Alfan är stark på den här banan. Han var redan det förra gången vi körde. Och när det regnar då misstänkte jag att den bara skulle bli ännu starkare. Och jag hade rätt. Det där var... Ja, det var en egen klass. Jag förväntade mig att 850 ska göra bättre utav sig också faktiskt. På grund av rakerna och all hastighet den har. Men den kanske är så tung och otymplig i kurvorna så att man... Kanske inte gick och tjäna någonting. Vill definitivt inte... Ha någon mer sån där långsträckbanor i alla fall, för 240 är fan inte... Inge speed machine, den saken är ju säker, men... Ja, vi gjorde så gott vi kunde. Kunde definitivt ha gjort lite bättre från, speciellt i början, men... Ja, det är hela säsongen kvar, så att vi hinner fucka upp det ännu mer tills innan det är över. Jag vet inte hur, om det är några kvar här som sitter och kikar, men tack så mycket. Kul att ni vill vara med. Kolla på ett 6 år gammalt spel som spelas av ett gäng lodisar utan någon riktig kunskap, höll jag på att säga, överhuvudtaget. Som sagt, än en gång, vill ni vara med? Mer än gärna, det finns gott om platser och ni ser ju själva spridningen på vad ska man säga, hastigheten över fältet, så att även om ni inte är snabbast så det är ingen fara. Hittar definitivt någon att slåss mot, så att vart är poängen? Ja, Mogge, om du ger mig 20 minuter så ska du få de där poängen. Helvete, det blir... Nu kör jag avdrag på dig bara för att du är en gnällkuk. Men i alla fall, det var allt för den här gången. Nästa vecka kör vi Hockenheim, tror jag. Jajamän, Hockenheim. Och det är ju samma tid varenda måndag. Ni är välkomna åter allihopa. Och jag tyckte det var ganska bra racing i kväll också. Förra veckan var ändå snäppet vassare, men det var ju definitivt mer engagemang. Jag är fan helt svettig här. Så att jag har hållit styr på den där jävla 240. Men i alla fall, vi ska tjuvkika lite grann på nästa veckas bana. Försöka lära oss någonting. Och ni andra, får en trevlig kväll. Jag hoppas jag ser er igen nästa helg. Och så hörs vi.